Nästa gäst är utbildad vid Anrika Actors Studio i New York och är idag en av våra mest omtyckta skådespelerskor. Och nu till jul är hon aktuell i tv-serien Den fjärde mannen som bygger på Leif GW Perssons hyllade deckare. En annan tid, ett annat liv, där hon spelar polisen Jeanette Eriksson. Välkommen, Helena Sandberg. Tack så mycket. Du, det är andra gången som du kliver i Jeanette Erikssons skor. Första gången var en pilgrimsdöd. Precis. Eller hur? Ja, där löste vi Palmemordet. Ja, vad skönt. Ja, det är jätteskönt. Äntligen är det löst. Man kan lita på GW Persson. Ja, han löser det mesta, vet du. Du, är det en roll du gillar? Kan du beskriva henne lite grann? Ja, det är en roll som ligger mig jättevarmt om hjärtat. Jag tycker mycket om henne. I En pilgrimsdöd så utsattes ju hon när hon var ung för brutal misshandel. Och sen så fick man följa henne när hon var äldre och hur det påverkade henne. Och det tyckte jag var otroligt intressant att jobba med någon som liksom bär ett trauma. Att det hela tiden ska finnas i bakgrunden. Precis. Alltså vi skildrade i En fjärde mannen, ser man det ju inte, men det kommer tillbaka i henne och liksom det svallar. Men i Pilgrimsdöd så skildrade vi ju det också tillsammans med Jonas Karlsson då, som spelade sadisten som slog mig. Men det är intressant då, någon som bara bär det men som också är otroligt kompetent yrkesperson. Jag tycker om den kombon. Vi ska ta och titta på ett klipp ifrån serien. Nej, men se där. Jannebring tog in med sin lilla praktikant. Kröp ni hit eller känner vi ibland? Käften, Jannebring. Gör lite nytta istället så börjar med dörrknackningen. Har vi redan gjort? Jävla plugghäst. Något intressant? Ja, en gubbe vägrar öppna. För övrigt ingen sett något, ingen hört något utom kärringen som ringde då. Tyckte det var konstigt att han inte lät rädd när han skrek, snarare arg. Förövaren hörde hon inte alls. Mordvapnet hittar vi i köket. Gärningsmännen har slängt det i vasken. Sabatier. Precis. Vadå? Märket. Svindyrt. Ja, men det är ju storartat. Lärde du dig det på hemkunskapen? Ja. Jag lärde mig också hur man styckar en gris. Vilken bra kommentar. Ja. Hon är inte så trögträckt. Nej, vad den skönt. Flickan. Här spelar du mot Claes Malmberg som är den elake Evert Bäckström. Lasgård är också med, Rolf Lasgård är också med. Hur är det att jobba med de här två superkillarna? Ja, alltså jag är fullständigt förälskad i de båda två. Ja. Jag tycker de är underbara faktiskt. Ja. Och Claes spelar ju ett riktigt traktarsel om man får säga det. Ja. Men han är en ljuvlig människa och inte kollega. Inte så ofta man ser honom med den typen av roller. Nej, han är ju strålande. Ja, han, och han fick ju mycket beröm för En pilgrimsdöd också. Mm. Där han gjorde också den här rollen. Och sen Rolf, alltså, han är min. Jag förstår att du gillar dem. Jag vet hur de är privat. Eller de är hur? Supermysiga. Ja. Och sen fantastiska skådespelare. Så väldigt roligt. Det såg väldigt välproducerat ut, det här lilla klippet som vi såg. Det är roligt faktiskt att göra den här. För dels är ju Leif GW, han känner till den här världen. Mm. Och han, jag tycker att det är roligt att jobba med. För man känner att det lämnas. Han vet vad han talar om och det känns när man jobbar med det. Och så är det fantastiska skådespelare. Helena Bergström är också med. Jaha. Kjell Bergqvist, Johannes Brost. Ja, det måste ha varit jättekul att jobba med det. Det var väldigt roligt. Ja. Vad handlar den om? Kan man bara snabbt sammanfatta det? Ja, alltså den handlar om. Eller man kan säga att Leif GW Persson lanserar en ny teori om västtyska ambassaddramat. Från 75. Mm. Så att än en gång så löser vi ett fall som ligger olöst i svenska historien. Men det börjar i nutid och så nystas det tillbaka till två olika händelser. Bland annat då västtyska ambassaddramat och också ett mordfall 89. Den 30 december kan vi se det här första avsnittet. Ja, och under nyårsveckan sen resten. Mm. Det är tre delar. Ja, den ska jag verkligen titta på. Vad bra. Du, det blir ju en hel del film. Hur mycket teater hinner du med? Men jag hinner hela tiden teater. Stadsteatern är ju det som jag, där jag är anställd och som jag kallar mitt hem. Jag ska tillbaka dit i vår och spela en pjäs som heter, den har en ganska märklig titel, den heter Den besynnerliga händelsen med hunden mitt i natten, tror jag. Men det är en engelsk nyskriven pjäs som verkligen är en pärla och som vann massa priser i 2013 i London. Och det är, du har läst manus? Jag har läst manus. Vad tycker du? Jo, men den är hjärtknipande. Ja. Den är lite svår att beskriva. Den handlar om en 15-årig pojke som har Asperger kan man säga och har sin egen verklighetsbild och hans familj. Och det
Det bygger på en roman, en engelsk roman. Och det är jättefin ensemble. Jakob Eklund, Gunilla Rör, många, wow. David. Och vad är din roll? Är det jag, du är mamman. Nej, jag är mamman. Det är mamman. Ja, ja. Det är pojken. Vad föredrar du, film eller teater? Tycker du är roligast? Jag föredrar nästan ingenting. Jag föredrar att växla. Jag tycker det är ofta längtar efter det ena när jag har gjort det andra mycket. Men i och för sig, jag ska säga, om jag måste med en kniv mot strupen välja... Nej, jag kan inte. Nej, de bär varandra, befruktar varandra. Jag förstår vad du menar. Mm. Mm. Du har sagt vid något tillfälle att så länge lusten är starkare än ångesten så fortsätter du med skådespelaryrket. Ja, ja. Det är sant. Hur har den där resan sett ut? Lusten och ångesten? Ja, lusten har ju funnits ända sedan jag var liten. Mm. Lusten att leka någon annan. Mm. Det är ju nästan som att man, att bli skådespelare och utveckla lekandet till att få faktiskt göra det resten av livet. Mm. Och det är jättestor lust för mig att klura i mänskligt beteende och hur beter sig folk. Mm. Men sen är ju ångesten att bli bedömd hela tiden. Mm. Folk får tycka, alla får tycka, folk skriver i tidningarna. Läser du sånt då? Ja, tyvärr. Ibland läser jag inte för att, nej, jag faktiskt inte orkar veta. För även när folk tycker bra saker så är det väldigt lätt att bli färgad. Ja. Alltså om någon skriver så här, hon var fantastisk när hon gjorde så där, så går man in nästa föreställning och bara... Nej, men... mm. Och slappnar av lite, ja, och så för mycket. Blir man helt plötsligt självmedveten. Vad var det jag gjort det nu igen med mina händer? Ja. Och det är inte bra. Nej. Så, men jag tycker det är svårt ibland. Och sen är det ju ens egen självkritiken. Mm. Den är ju nästan störst. Mm. Alltså... ens egen uselhet tvingas man ju fejsa ibland. För ibland är man ju inte bra. Men när visste du att du vill bli skådespelerska? Jag drömde om det ända från när jag var 6-7 år. Men jag trodde knappt att det skulle gå. Alltså jag kommer ju inte från en skådespelarfamilj. Min mamma var lärare och min pappa var först i flottan och sen ekonom. Det fanns inte i min verklighetsbild att det var något man blev. Mm. Men när jag kom in på teaterlinjen på Södra Latin, då började jag tänka att men jag kanske ska våga försöka. Mm. Mm. Finns det några andra yrken som du har känt dig lockad av? Ja, ganska många. Mm. Speciellt nu när jag är skådespelare, då var det nog fotbollsproffs. Fotbollsproffs? Jag älskar ju fotboll. Gör du det? Nu också? Du älskar att titta på fotboll? Ja, jag har ju varit med och tränat min sons fotbollslag. Men sen jag fick en liten bebis för ett knappt år sedan. Och då har en andra tagit det. Men jag älskar ju fotboll. Så du står där som en fotbolls... Hur är du som fotbollsmamma då? Skrikig. Fy tusan vad jag skriker. Plötsligt ser man sidor sig själv som man inte trodde man hade. Nej, jag vet. De får hejda mig ibland. Men också väldigt dedikerad, tror jag. Vi är ett ganska stort gäng fotbollsföräldrar som står där och... Jag älskar det. Jag tycker faktiskt det är väldigt roligt. Heja Högalid. Heja Högalid. Det är Högalid som gäller alltså. Ja, det är Högalid som gäller. Är det laget ni håller på? Ja, det är där min son spelar. Ja, ja. Men spelade du fotboll alltså? Ja, jag spelade. Jag spelade ända upp till jag var 14 i Rotebro IS, då, där jag kommer ifrån i Rotebro. Och, jag var du var rätt bra, eller? Ja, ganska bra var jag. Och det var ju synd, liksom, för när jag var 14, skälet till att jag slutade var inte att kärleken till fotbollen försvann, utan mer att jag kände att det krävdes att man skulle bli lite mer flickig. Mm. Lite mer sånt. Och det, jag ska uppmuntra min dotter och inte... lyssna på sådana signaler. Men vad hade du för position då på plan? Högerytter. Aha. Så du gjorde mycket mål där, eller? Ja, ett tag. Ett tag. Och snabb. Liten och snabb. Fotbollsproffs hade du kunnat blivit alltså. Men vi är ju Lotta Schelin. Vi är ju lite glada att du blev skådis, för du är ju briljant. Tack. Du har sagt också, i ditt sommarprat så sa du, spela alla livets roller med omsorg, fuska inte. Ja, och det är ju... Vad innebär det då? Egentligen är ju det är inte jag som har kommit på den här geniala saying. Nej, utan det är ju farmodern i Fanny och Alexander. Ah. Och Marie Göransson, som också är en mentor och vän till mig, sa det också i föreställningen. Så det låg hos mig. Mm. Jag tycker det är ett väldigt bra råd. Mm. Livet, vad vi vet så har vi bara ett, även om vi kanske har fler. Men... man ska ta vara på det. Man ska göra saker på riktigt och på
på allvar och med hjärta. Mm. Jag tror man men kommer det, lämnar väl också ändå utrymme för spontanitet och lust? Och ja, det är inte så att nej, man ska jag menar inte att man ska spela dem fyrkantigt nej, eller nej, så. Nej, utan jag menar bara att man ska... Man ska verkligen värna. Det kan man ju vara tacksam här. Alltså, bara att vara född i Sverige idag. Mm. Jag satt och pratade med min familj om det. Det är ju en sån turlott. Ja, det där ser man stor tacksamhet. Ja, men nu när det är kallt och man går förbi folk. Mm. Om man verkligen tittar på de som tigger på våra gator och tänker på att de väljer att här vid jultid sitta i ett annat land och be att vi ska stanna och ge dem en liten slant. Alltså man måste ju förstå var man kommer ifrån om man gör det valet. Mm. Och då kan jag känna en otrolig tacksamhet att jag är född här. Det är viktigt. Ja, exakt. Jag förstår det. Jag håller med dig. Mm. Du, det är ju jultider och vi kommer att visa en film på julafton klockan 9 här i TV4. Tomten är för alla barnen. Där du är med. Jag tycker vi tittar på ett klipp. Ja, roligt. Jag är här. Det är så jävla tråkigt. Vad är det? Det här är Marika. Det här är Rita. Det är min kvinna. Det här. Hej. Thomas. Hej. De är inte så farliga som de verkar. De är mycket värre. Det här är Anna, min sambo. Hej. Hej. Thomas är en enda här idag som inte har legat med Sara. Eller hur, älskling? Jag har en kusin som också är homosexuell. Så pass. Han heter Gunnel. Och är nästan lika söt som du. Gunnar. Thomas heter jag, du är ihop med mig nu. Gunnar är din före detta man. Jag menar att min kusin heter Gunnar, dummer. Ja, ibland går ju inte hissen ända upp. Det här är alltså min bror Gunnar, vars fru jag nu har övertagit. Hej! Gunnel. Jag är Gunnars nuvarande fru Eva. Hej. Hej. Jag var gift med Janne förut och Rickard och Jeanette är mina barn, men inte Jannes. Fast Rickard bor här. Verkar det krångligt? Nej då. Inte ett dugg krångligt, eller hur? 99? Mm. Ja, vad minns du från den här inspelningen? Jag minns att vi åt julmat i 2 månader. Och det var liksom mars. Inspelningen var mars till maj. Så man ville typ kräkas på Janssons frestelse. Men jag minns också faktiskt, det var en fantastiskt rolig inspelning. För att eftersom det utspelar sig på en fest så var ju alla där hela tiden. Så vi var verkligen ett gäng. Det var jätteroligt faktiskt. Och sen är det ju faktiskt, det känns ju som man varit med och göra en klassiker eftersom den går nästan varje jul. Ja, det går ju, man kan ju se den flera gånger. Det är en film jag är väldigt stolt över. Ja, vad roligt. Äter du julmat nu då till julen eller har du liksom, ja, det tog jag. Den död på allt? Nej, det gjorde den inte. Nej. Jag gillar julmat och jag gillar jul numera. Mm. Alltså det hjälper ju att ha barn. Mm. Och se julen genom barn är, det är ju magiskt, tycker jag. Hur ska ni fira jul då? Vi är ju en stor sammanslagen familj och vi firar hos min pappa med 11 ungar och ännu fler vuxna. Oh, gud vad härligt. Ja. Vad härligt att du kom hit, Helena. Tack. Lycka till nu. Ja, tack. Med premiären. Jag ska titta på den här serien. God jul. Ja, verkligen god jul.